Klart. Som är den man arbetar med just nu för att gå in. Ett. Två. Kör. Och de är iväg. Kort galopp i starten för två Bowling Triple X. Ett såg Celsius och nummer fyra Visornita rider om ledningen. Som tredje finns just nummer tre Julia Kulling. Bäst start från tillägg åtta Morgan Atlas. Som tredje finns nummer två Bowling Triple X. Som femte nummer åtta Morgan Atlas. Där bakom sex Che Guevara, sju Västerbo Vivann. Som femte på innerspår nummer fem Capone. Ledare gör nummer fyra Visornita. Före nummer ett Sag Celsius. Som första häst i andra spår två Bowling Triple X. Som andra häst i andra spår åtta Morgan Atlas. Som tredje häst i andra spår nummer sju Västerbo Vivann. Första 500 meterna går på en 19,7. Fjärde utvändigt för nio Smashing July. Där bakom nummer sex Che Guevara. Fältet avslutas av 5 Capone, 10 Dollar Access. 1400 meter kvar till mål för ledaren. Fyra Visornita, då är det galopp för nummer två Bowling Triple X. Galopp för två Bowling Triple X. I rygg på redan nummer ett Sag Celsius. Som tredje nummer åtta Morgan Atlas. Som andra. Diskvalificerad nummer två Bowling Triple X Jennifer L. Oskarsson. Som andra häst i andra spåret nummer sju Västerbo Vivann. Som nu avancerar framme som tredje häst. 1000 meter är 17,4. Då har det gått 15 fart. Andra 500 på första varvet. I ledningen nummer fyra Visornita. Har nu på utsidan nummer sju Västerbo Vivann. Där bakom smygare nummer 10 Dollar Access med. Tredje invändigt för nio Smashing July. Som sjätte häst åtta Morgan Atlas som har på sin utsida 5 Capone. 1500 meter passeras på en 17,4. 4 Visornita på utsidan 7 Västerbo Vivann. Där bakom nummer 10 Dollar Access invändigt om denna 9 Smashing July. 400 meter kvar till mål. 4 Visornita under angrepp av utvändningen. Nummer 7 Västerbo Vivann. Där bakom finns hela tiden nummer 10 Dollar Access. 250 meter kvar till mål. 4 Visornita. 7 Västerbo Vivann. Där bakom 10 Dollar Access. 7 Västerbo Vivann har kopplat greppet mitt i banan. Då försöker Dollar Access sitt eget angrepp. Men han stegar bara undan. Den 10 år gamla ståtliga fuxen i saren sitter Henriet Larsen. Nummer 7 Västerbo Vivann. The world is spinning too fast. I'm fine that I get shoes to keep myself tethered to the days I tried to lose. My mama said, slow down, you must make your own shoes. Stop dancing to the music. I've got riddles in a happy mood. Keep my groove on.
Preliminär ordningsföljd lopp 8, 7, 10, 4. 7 Västerbo vi vann, uppfödd av Västerbo Stuteri AB i Heby. Det är Ronny Palm och Eva Karlström som äger Ronny Palm tränare. Henriette Larsen red hästen till seger. Dagens andra Montelopp vinns av Henriette Larsen som tar sin andra seger för dagen. Stort grattis! Tack så mycket! Det var en stor boll. Ja, det var ingen liten det här. Jag var helt chockad när jag såg i boxen innan. Jag tänkte, nej, det är inte möjligt att det finns en så här stor travhäst. Men nej, det är bra steg i honom. Vilken typ av häst känner du det här är för Monté? Jo, man tycker ju att det är en väldigt passande häst med tanke på storleken och ha ett långt kliv. Sen han är ju lite entakt att han gillar jämnt tempo och ja, det blev ju någorlunda så idag. Han var lite trött till slut. Ja, han blev lite ensam tror jag. Det, lite bekväm blev han till slut. Stort grattis! Tack så mycket! It's the music that we choose. It's the music that we choose. It's the music that we choose.